Men det är också första gången som ni möts och berättar i offentligheten vad som egentligen hände och hur det kändes efter att Daniel Suhonen skrev den här avslöjande boken, partiledaren som klev in från kylan förra året. Och i den boken så skrev ju Daniel Suhonen inte bara skoningslöst om partistriderna i S-toppen, det fula spelet för att få Håkan Juholt avsatt, utan han skrev också om väldigt intima, svåra stunder som han hade delat med Håkan Juholt. Varmt välkomna hit efter denna långa introduktion. Håkan, i mindre än ett år satt du som partiledare för Socialdemokraterna. Och en av dina kanske allt för få förtrogna var just Daniel här, som fungerade som någon slags inofficiell rådgivare och delvis lite talskrivare. Och enligt boken ska du ha sagt till honom att du är min enda krigare. Och det undrar jag förstås, när boken kom, som citerade utlämnande sms från dig till exempel, hur, vad kände du då och vad tänkte du då? Alltså det är en väldigt välskriven bok. Det är en viktig bok för socialdemokratin och viktig också för att förstå vår samtid. Men samtidigt så svek ju Daniel en lång rad förtroenden som jag hade givit honom. Men boken är så viktig att jag för länge sedan har förlåtit detta. Boken ska läsas, och den hade säkerligen inte blivit lika viktig om han inte hade svikit dessa förtroenden. Men Daniel blev för mig en person som var bortom den innersta kretsen. När allting var som tyngst så var min uppgift att hålla mina medarbetare igång. Se till att det här tar vi oss igenom, det här klarar vi. Och min familj som mådde väldigt dåligt skulle jag också hålla igång, att det här är inte så farligt, det här klarar vi. Medan jag höll på att gå sönder inombords så hade jag Daniel på armlängds avstånd, som jag inte är en personlig vän med på det sättet. Vi har inte umgåtts privat, utan det blev mer en form av intellektuellt eller ideologisk vänskap som jag kände med Daniel. Och han var så långt bort att jag kunde blotta mig för honom när jag var som svagast. Det har han med i den här boken. Det tyckte jag var lite taskigt, men jag förstår att det var nödvändigt för att boken skulle bli läst. Nu låter det ju väldigt storsint här, men till exempel det här sms:et om att du ligger i fosterställning och skakar, som för övrigt David Lagercrantz tog upp på scen här helt apropå igår. Det har ändå blivit klassiskt på något sätt för att skildra politikens tuffa spel och utsatthet. Hur kändes det i den stunden när du förstår att det här är inom två pärmar? Det här kommer stå på varenda bibliotek. Jag har varit med om värre saker än så. Men det som beskrevs var ett tillfälle där jag behövde vara stark. Och jag tog emot så mycket stryk från så många olika håll att kroppen gick sönder. Och min son skulle komma och hälsa på mig. Och jag ligger i sängen, vikt med täcket över mig. Och säger, jag går fan inte upp, för det gör så ont där ute. Och då frågade min hustru, ska du ta emot din son liggande i sängen eller ska du släpa dig upp? Och då satt jag upp, så jag satt där förmiddagen. Sen på eftermiddagen så skulle jag vara igång igen och två dagar senare ha en partiledardebatt som jag dessutom gjorde väldigt bra. Mm. Håkan, du skrev ju också en artikel efter ett tag där du förklarade lite hur den här tiden var. Och då skrev du att författarens syn på sig själv och sin uppgift gör det möjligt för honom att passera gränser otänkbara för mig. Mm. Och nu skulle jag vilja vända mig till Daniel. Varför passerade du de här gränserna? Nej, men jag var ju obrottsligt lojal med Håkan under hela din tid som partiordförande och även efter. Och i någon mening så tycker jag ju att resultatet av boken blev ju ett försvar och en förklaring till att det gick åt skogen, så att säga, att du inte kunde vara kvar som partiledare. Och när jag skrev boken, innan boken kom, så var den helt allmänna bilden att du var en totalt meningslös person. Du hade en plattfot, en misslyckad, en tönt som liksom inte borde blivit partiledare. Och jag hade ju en helt annan bild, och jag hade också en bild där jag visade upp då, så att säga, hur det liksom illvilja inifrån partiet och lobbyistintressen, så att säga, samverkar i ett nytt medieklimat. Och då har jag är ju skoningslös i liksom kritiken mot, så att säga, den idag styrande partiledningen och partifalangen och det som så blir partiets linje. Och då, för att det skulle bli trovärdigt, så var jag också tvungen att visa några välvalda delar av hur jävla utsatt du var. Hur kan det vara så att partiledaren för Sveriges största parti
är utsatt för ett drev som kommer inifrån hans egen stab, och när han ska hålla partiledardebatt så får han ingen hjälp. Han ligger hemma ensam i sin säng. Han har inga rådgivare. De säger han är borta på fredag. Och i det läget så vill jag visa den svagheten, den utsattheten. Och sen vet både du och jag att det är många saker som inte är med i boken. Och det jag verkligen har, liksom, det, så att säga, har vårdat, så att säga, till exempel din familj. Allt jag vet om dem. De finns nästan inte med i boken. Och, så jag har liksom gjort det här för att jag har också, så att säga, gjort det författaren gör. Att man överskrider. Och när den här boken skrevs så hade ju, så att säga, jag var inte längre rådgivare, jag var inte anställd av Socialdemokraterna, du var inte partiledare, allt var passerat, och jag ville förklara för eftervärlden, om det någon gång skulle bli en radikalisering av socialdemokratin, om det som så många vill, hur gör man då, hur gör man inte då, hur skyddar man den som man sätter högst upp så att inte den blir nedskjuten inifrån eller utifrån? Men du citerar inte mindre än 17 privata sms från Håkan Juholt i boken. Och du har haft smyginspelningar från höga partimöten som du också citerar ifrån. Är litteraturen och historieskrivningen och ditt politiska mål viktigare än den privata moralen? Nej, men det är ju ett förhållande mellan moralen och, så att säga, litteraturen. I det här fallet finns ju ett politiskt syfte. Och det var inte så att Håkan inte visste att jag skrev en bok, så att säga, och att du fick möjligheten att, så att säga, läsa den. Du sa nej. Och det är också en så här berättelse om vem Håkan Juholt är. Att här sitter en kille, du gör hundratals timmar intervjuer, du lämnar ut liksom dig själv och andra, och du visste att jag hade de här sms'en och allting. Du begär inte att få läsa. Jag frågar 100 gånger, vill du läsa? Då säger du så här smart som du är: jag vill inte läsa din bok, för det är din bok. Men då är jag också fri att kritisera den om du går över gränserna. Men jag litar på dig. Och jag tror att när vi kommer så här ett år efteråt, eller egentligen så här, så tror jag att vi landade, genom att jag vågade och var överskridande, så blev det också ett resultat. Det hade ju skrivits 3 böcker om Juholts år vid makten. Och vem minns dem idag? Det här är ju Juholt-boken. Boken om Juholt. Vem minns Margit Silbersteins bok om Juholt? Är de här på mässan? Alltså, de är inte det, va? De sa ju ingenting. De berättade ingenting. För de berättade bara en propagandabild från ett håll. Och genom att jag, så att säga, överskred och också visade Håkans svagheter, precis som Göran Persson har svagheter och Reinfeldt har svagheter och jag och andra har svagheter, så blev det också trovärdigare, så att säga, och sannare när jag kritiserade de andra. Det blev en mer balanserad bild. Men Håkan, om du skulle få ge ett råd till nuvarande partiledare och kommande partiledare, skulle du då säga till dem att vakta din tunga även mot dem som du tror står dig nära? Nej, först och främst så ger jag inga råd till min efterträdare. Han behöver inga råd. Men finns det något råd som ska ges, så är det att känna insikten av att socialdemokratin är alltid det politiska parti som förlorar mest när medborgarna uppfattar att alla partier är likadana. Då är Socialdemokraterna den stora förloraren. Men det är en kunskap som jag mer vill tala om. Men råd har jag inte att ge. Utan jag var i ett läge där jag blev vald som en reaktion på den politik och det ledarskap Socialdemokraterna hade haft. Jag valdes i en tid när det bara talades om skattesänkningar, skattehöjningar. Efter mina 10 månader så talade man om skolsegregation, barnfattigdom, stärka pensionerna, andra frågor. Vinst i välfärden. Jag hade skapat en annan politisk dagordning. Så det enda råd jag har, det är att skapa en egen politisk dagordning. Gå inte patrull i spår som andra har trampat upp, utan skapa din egen dagordning. Då kan du göra skillnad. Daniel, jag måste ändå fråga dig, lite spridd applåder här. Du verkar väldigt populär på mässan, måste jag säga. Det är jättemånga som vill ha fotografer att ta selfies med. Avgång med socialdemokratisk ordförande är alltid populära. Men Daniel, har du märkt någonting på människor i din omgivning, att de tvekar idag att anförtro sig åt dig, eller att du betraktas som lite opolitlig eller beredd att svika förtroenden? Nej, det har jag faktiskt inte. Och faktum är att det har ju inte varit någon, jag menar, jag har ju så gott jag har kunnat följt alla journalistiska principer som en
undersökande journalist. Och det är ju så att det är ju ingen som jag har intervjuat som har sagt att jag har felciterat dem eller brandat några källor. Det är ju fortfarande ingen som vet vem som gjorde bandinspelningarna eller vad de är nu eller vem som kommer dem. Det är ingen som vet vem som kommer protokollen. De sitter ju fortfarande och är skitnervösa. Det här är ju bara först, det är ju bara en spillra av allting som vi vet om partiet som är med i den här boken. Det kanske kommer fler böcker. Det kanske skrivs sådana just nu. Nej, men alltså, nej, alltså det här handlar om journalistik och då är det ju så att man intervjuar folk under vissa förutsättningar. Sen har ju den här, jag menar, jag är ju mycket intresserad av litteratur och jag har ju liksom velat göra liksom en typ av politisk skildring som nästan inte finns i Sverige. Det har kommit på sista åren, Torbjörn Nilsson skriver väldigt bra, Aron Etzler, det finns några till. Och jag ville skriva nästan som en roman på faktagrund, så att säga. Alla citat är korrekta, men att den har liksom drivet mot skönlitteraturen. Därför att det här var en stor, det här var också en stor, så att säga, någon skrev att det så här skulle man göra en opera av, att det är som liksom, det är stora känslor. Det är en berättelse om den stora sorgesången om Europas socialdemokratiska arbetarpartiers nedgång, så att säga. Ja, boken har också stor blivit teater i Uppsala. Och kanske ska bli film. Mm, precis. Vad har ni för relation idag? Jag respekterar Daniel väldigt mycket. Svensk socialdemokrati skulle vara mycket svagare utan Daniel. Vi var inte privata vänner innan vi började arbeta. Vi är inte privata vänner idag. Vi umgås inte. Firar inte midsommar eller äter middagar ihop. Men jag är en intelligent människa som jag hyser största respekt för och som jag tycker om. Mm. Men Daniel, du betalar också ett pris för den här boken egentligen. För att jag har svårt att se att socialdemokratin skulle våga släppa in dig i sitt hjärta igen efter det här. Är min analys rätt, tror du? Ja, så kan det vara. Sen visar ju liksom, om man säger så här, exemplet som sitter liksom till höger om mig och till vänster om de flesta, om man säger så. Håkan Juholt visar ju också att det kan ju hända saker snabbt. Det kan ju hända en Corbyn, det kan hända en Sanders, det kan hända saker, det kan hända en Juholt. Alltså att det händer någonting i det, som ändrar det politiska fältet, som ändrar spelreglerna, en game change. Den kan ju komma om 20 år, den kan komma, det kan liksom hända nu, det kan hända när som helst. Och då så har jag hela tiden under mitt politiska liv valt att vid varje givet tillfälle göra det bästa jag kan. Skriva en bok, försöker jag skriva en bra bok. Är redaktör på en tidning, försöker jag ge ut en bra tidning. Är jag chef på en tankesmedia eller litteraturskribent hos dig och samhällsdebattör, då försöker jag driva samhällsdebatt. Skulle jag bli finansminister i en ekonomisk kris, då kommer jag ha både hängsten och livrem och höja skatter. Alltså, om jag nu skulle bli det. Alltså, problemet i socialdemokratin är att alla gör ett jobb som om de vore finansminister. Och tyvärr är de flesta inte det, så att säga, utan de flesta låtsas att de har en maktposition och så anpassar man sig. Och jag försöker göra den position jag har nu och skiter i om det kommer någon sen. Jag är nöjd som det är nu. De flesta vill ju liksom bara uppåt och så struntar de i vad de gör där de är. När den här boken kom så var det ett väldigt hysch-hysch bland toppsossar. Flera som sa nej, men den läser inte jag. Den tänker inte jag läsa. Stefan Löfven vägrar läsa den. Varför vill inte Stefan Löfven läsa den här boken? Det kanske han har gjort. Och jag säger än en gång att jag har inga råd till Stefan. Jag har ju inte pratat med Stefan om boken. Men de som säger att man inte ens ska läsa den men har ansvariga uppdrag i socialdemokratin, jag tycker det är ett antiintellektuellt förhållningssätt. Det är en härskarteknik som inte är bra. Vi behöver läsa fler böcker generellt sett, inte färre. Och att göra ett nummer av att man inte ska läsa en bok, det har inte imponerat speciellt mycket på mig tidigare och gör inte den här gången heller. Utan jag kan låna den, vill man inte göda suonen, gå på biblioteket och läsa den. Vill man inte berätta att man har läst den så kan man säga den kanske jag läser någon gång när jag har tid. Men att göra ett nummer av att man inte ska läsa en bok som många debatterar, det imponerar inte. Socialdemokraterna är nere på ganska låga opinionssiffror i nivåer när du fick gå. Ja. Det talas inte lika mycket om att Stefan Löfven är enormt misslyckad och måste petas. Vad är det egentligen som har hänt med socialdemokratin sen du slutade? Alltså, om jag får bara säga, alltså jag tänker så här att när Håkan, innan drevet mot Håkan Juholt, alltså sommaren, hösten, innan oktober månad börjar 2011, då har Socialdemokraterna 35, 36, 37%. I den mätning SIFO gör första veckan innan hyresdrevet och sen fortsätter de efter hyresdrevet har börjat, då säger SIFO själv att
Socialdemokraterna har just nu 36-37% i stigande. Och när jag pratade med personer på SIFO så trodde de att det pekar mot 40%. Och det är alltså samma veckan efter att man har bråkat öppet om A-kassan. Alltså det var ju bråk hela tiden runt Juholt av politiska skäl i partiet, i lojalitet. Och ändå så är sossarna uppe mot 40% trots att man bråkar internt. Och sen då är det ju drevet som för ner sossarna mot 25-24% när du avgår. Och nu har ju Socialdemokraterna i Sverige det av egen kraft utan drev. Och det är ju så att säga, det är ju ett svaghetstecken måste man ju säga. Hur mår socialdemokratin, Håkan? Jag tror att socialdemokratin mår bra och kommer ha en bra framtid, men när jag betraktar politiken över den tid jag själv kan överblicka så är det ju som så att jag fick ju ganska god hjälp för att föra ner Socialdemokraterna till dessa opinionssiffror. Jag gjorde mina misstag, det är väl känt, men jag gjorde inte fler misstag än någon annan partiledare. Det har jag gått igenom och fått lugn och ro att göra. Jag gjorde inte fler misstag än Mona Sahlin. Jag har inte gjort fler misstag än Stefan Löfven. Men det kommer ett sådant läge där den situationen uppstår och sen adderas ett drev på det. Och sen ett inbördeskrig och illojalitet och vad den kan vara. Ja, då kan man ta sig ner till 25% och det gjorde jag. Men det bekymrar mig när socialdemokratin landar där utan de yttre omständigheterna. Och jag tror att vägen framåt är Stefan. Det är Stefan har ett starkt förtroende. Det är inte fel på partiledaren. Det är inte partiledaren som är orsaken till att vi har 25%. Det kanske var mitt fel att socialdemokratin tog sig ner till 25%. Men det är inte Stefans fel att partiet 25% idag. Jag tror också att det var min förtjänst och min politik som förde upp oss till 38 upp mot 40%, vilket de pekade på. Så grund och botten så handlar det om ideologi. Visa att man gör skillnad, att man står för någonting unikt. Att framhäva det särskiljande med socialdemokratin från andra politiska rörelser. Det måste vara vägen framåt. Så socialdemokratin är naturligtvis ett ansträngt läge. Men då vi har en populär partiledare så finns det alla anledningar att se ljus på framtiden. Ja, i den här boken så skildras ju de här striderna, den interna karriärismen, märkliga lojaliteter, hemliga möten, en väldigt ful värld. Och du, Daniel, menar att det här skadar partiet. Tror du att man har lärt sig någonting från Juholt-striden och den tiden? Eller är det likadant idag? Alltså, jag är rädd att man faktiskt inte har gjort det. Alltså, för att det är ganska roligt att veckorna innan Juholt utsågs av valberedningen, jag hade liksom ingen aning om att han skulle vara så sen kandidat i det här innan han blev det. Och då, i det läget, så drev jag nästan ensam frågan om att Socialdemokraterna skulle välja partiledare i en öppen process. Och sen då, när Juholt väljs i en sluten process, men demokratiskt då, för det är ju demokratiskt, men det är helt slutet. Då säger bland annat Mona Sahlin att nu måste vi äntligen ändra detta. Det får aldrig mer vara en sluten process. Och sen när Juholt har avgått, då tystnar den kritiken. Jag tycker att man ska ha en sluten process, eller öppen process, och öppna val och kandidater som har ett program som andra partier har. Som Storbritanniens Labourparti klarar av, franska socialisterna, Vänsterpartiet, Kristdemokraterna, Centern klarar av detta. Socialdemokraterna är heller inte längre tyvärr då, en koloss med 2 miljoner medlemmar. Så att det liksom skulle vara opraktiskt. Men man har internet, man kan göra det här på Twitter. Alltså, tänk att göra den. Alltså, Labourpartiet har fått 90% nya medlemmar mot vad man hade 2010. Det skulle Socialdemokraterna behöva, en vitaliserande debatt. Så jag är rädd att man är fast i en så att säga en sluten kultur, och det är ju liksom ingenting som kommer stärka Socialdemokraterna. Det är gammeldags alltså. Jag vill ha förnyelse, och det har jag aldrig någonsin sagt förut. Stort tack för att ni kom hit, Håkan Juholt och Daniel Suhonen. Ja. Och boken kan också signeras här av båda dessa herrar. Ja, det vet längre ner i montern. Det har jag inte lovat. Tack så mycket.